öppna mina två julkalendrar med er. Och skaran här, den är från Tarte, det är deras. I denna högen här så har jag, sådär, nu har jag snart fått ner alla mina kläder. Fortsätter jag packningen i denna lilla, det är ju väldigt kallt så det behövs en mössa, så den måste ju med. Hej och välkommen till den här videon. I denna videon ska ni få packa med mig för Stockholm. Det är nämligen så att imorgon tisdag så ska jag åka till Stockholm. Denna resan blev lite slumpmässig. Jag fick ledigt på fredag för någon dag sedan. Och då så tänkte jag att jag skulle vilja åka till Stockholm. Men sen så tänkte jag att jag kanske inte ska det. Men jag är ändå ledig i 6 dagar så det är ett perfekt tillfälle. Så till slut så bestämde jag mig för att åka till Stockholm. Så jag kommer att åka till Stockholm imorgon efter jobbet. Följ med mig när jag packar mina väskor. Innan jag börjar med packningen så tänkte jag att jag skulle öppna mina två julkalendrar med er. Här har vi min chokladkalender. Jag har, som ni kan se, öppnat alla andra. Idag är det 5:e, så det är 4 som är öppna. Så jag har inte glömt det. Nu ska vi se. Hoppas att fokusen är med mig. Vi ska se 5:an här. Har vi 5:an. Här vid ballongen har vi 5:an. Och som ni kan se är det en strumpa. Så här ser strumpan ut, lite närmare och på rätt håll. Då är det bara att äta upp strumpan. Det är så god choklad. Även om att jag filmar detta 10 på morgonen så kan jag inte använda mig av dagsljuset. Det är supermörkt ute. Så jag måste använda mig av min lampa även om att det är liksom början på dagen. Men så är det på vintern. Här har vi nummer 5 i min, jag vet inte vad man ska kalla det, sakkalender, sminkkalender, skönhetskalender. Den roligare kalendern. Vi får se vad det är i dagens låda. Ett läppglans måste det vara. Här har vi då ett läppglans från Sephora. Två väldigt roliga grejer i de båda kalendrarna. Nu tänker jag att vi börjar med själva packningen som videon handlar om. Här har vi resväskan som jag kommer att packa i. Detta är en carry-on bag. Så jag kommer med mig denna väskan och sen kommer jag ha en annan väska som jag kommer ha runt axeln. I min telefon så har jag skrivit upp en packlista. Jag gör det varje gång jag ska packa för att inte glömma någonting. Jag brukar inte glömma saker, men det känns som en otrolig trygghet att ha en packlista, så vet man att man inte glömmer något. Jag tänker att jag kan börja med att lägga ner mina smink- och skönhetsprodukter. Nu har jag kommit till mitt sminkbord här. Och här har jag alla grejer som jag ska packa ner. Sen har jag alla mina sminkprodukter här. Jag har även en, jag hittade en sån här låda. Så i denna lilla så har jag min foundation. Här har jag concealer som jag ska ta med mig. Låda, plastpåsen jag lägger i är en sån här som man lägger i sina produkter i när man flyger. Så det är bara en sån jag lägger. Jag sparar alltid dem så att när jag är hemma så kan jag redan då lägga i dem så jag är helt redo på flygplatsen. Sen har jag även mina två brynprodukter här från Benefit. Deras eyebrow gel och deras Jimmy Brow. De ska också i denna. De två sista grejerna jag ska ha i min påse här, det är en primer. Detta är inte min vanliga primer, men detta är en travel sized primer. Så då tar jag med denna från Benefit, deras Pure Professional och min Better Than Sex mascara. Den är ju också en travel size, så den tar jag med. Jag tror jag också ska ta med en annan mascara som också är i travel size. Jag valde att ta med denna mascaran här. Den är från Tarte, det är deras Lights Camera Lashes. Den har bara 9 ml i sig, så det är lugnt. Så här har jag allt som jag ska ha i min påse. Sen har vi till mina andra produkter. Jag börjar med att lägga in den här paletten. Ni ser inte alls bra. Jag vet om det, men det är bara en palett med
bronzer, rouge, highlighter och lite ögonskugga. Jag tycker den här är jättefin. Den är från Tarte. Den är väldigt pigmenterad, vilket jag gillar. Jag älskar den, så den ska med. Sen har jag mitt puder från Fenty Beauty. Min en bronzer som jag tycker är väldigt fin från Melkion. Sedan har jag mitt blush som jag använde i min senaste video, min morgonrutin, som jag sa att jag tycker är så himla fint. Fin, den är från Tarte och heter Exposed. Älskar den, så den ska jag ju självklart med. Och sen har jag min lilla, jag vet inte om ni kan se, den är jätteliten. Det är en highlighter från Becca, deras opal. Jag älskar denna så otroligt mycket. Jag har tagit sönder den. Det är så tråkigt. Och man kan inte köpa Becca i Sverige längre. Eller i någon Sephora någonsin. Och säljs inte på Sephora längre. Så jag vet inte vad man kan köpa Becca längre. Det är så tråkigt. Så att, ja, den har jag där. Och sen har jag ju också den highlightern som jag använde också i den videon. Från Fenty Beauty Liquid Highlighter i färgen Ice Cream. Inte ice cream, I scream. Sedan ska jag även ta med mitt läppglans från Katie Cat Mate. Det är Katy Perrys märke. Alltså, jag vet inte om hon säljer detta. Jag köpte detta för kanske 5 år sedan. Har fortfarande kvar den, jag tycker den är en jättefin färg. Och sedan har jag bara min eyelash curler. Och här bredvid mig har jag alla mina borstar som jag ska ta med mig. Det är allt möjligt, det är till alla produkter som jag har lagt ner helt enkelt. Jag behöver inte förklara dem. Och sen har jag självklart med mig min beauty blender. Och det var allt som jag ska ha i desserten. Nu är detta jag från redigeringen. Jag är by the way i Stockholm nu. Jätteskönt att få komma upp. I de nästa klippen så vill jag bara varna att det är annat ljus och ljud. I och med att jag tog fram allting jag skulle få ner i väskorna mellan dessa två klippen så glömde jag att sätta på lampan, så att jag använder min taklampa i dessa klippen. Förlåt för det. Och sen så, som tur väl, så spelar jag in voice memo på min telefon när jag spelar in detta. Om det skulle hända någonting med ljudet från mikrofonen på min kamera. Vilket det gjorde. Ljudet var med, men det är en helt annan kvalitet på ljudet. Jag vet inte vad det var som hände. Men jag använder i alla fall nu ljudet från min telefon. Välkommen till mitt golv. Jag hoppas att ni ser och hör mig bra. Jag vet inte om ni kan se, men det är otroligt många grejer runt om mig nu. Jag har tagit fram allt som ska i denna väskan. Och sen bestämde jag mig för att även ta med denna. Min Longchamp. Så, nu så tar vi och börjar hela packandet. I detta facket till vänster där det är en dragkedja brukar jag lägga alla kläder. Inte säkert att allt får plats där. Så kanske behöver jag lägga några kläder här också. Men jag börjar med att lägga kläder här. Så, jag börjar lägga ner denna beige stickade tröja. I och med att det är vinter så behöver jag ha varma kläder. Så allt jag tagit fram är varma kläder. Sen har jag även här en grå stickad tröja. Och här har jag en brun polotröja. Jag packar inte kläder outfits för outfits. Jag brukar bara packa dessa tröjor. Kolla så att det passar med de byxorna jag tar med. Och gör det på det sättet. Jag vill inte ta med mig jättemånga byxor och inte heller jättemånga tröjor. Därför brukar jag bara ta med mig några byxor och se så att de passar med topparna. I denna högen här så har jag 2 stycken träningstoppar och 2 stycken träningsbehåar och 2 stycken träningstights. Jag ska ju självklart träna när jag är i Stockholm, så att det är viktigt att få med sig träningskläder. Nu kommer jag dock på att jag har ändå några träningskläder i Stockholm. I och med att jag inte har så himla mycket plats så funderar jag på att jag lämnar nog den där. Jag tar endast med mig 1 träningstopp, 1 träningsbh och 2 träningsbyxor. Det har jag inte riktigt i Stockholm, så jag tar med mig 2 stycken av dem. I denna högen här har jag 2 stycken t-shirt. Denna svarta är en Levi's t-shirt. Det är bara ett litet Levi's-tecken vid bröstet. Inte de där gamla som hade den jättestora Levi's-loggan på sig, utan det är bara en liten. Och sen här har jag bara en helt plain vit t-shirt.
Detta som jag håller i här, det är bara trosor och strumpor. Så där, nu är detta facket helt fullt, så vi stänger det. Som jag sa så kommer jag behöva lägga kläder här också, så det är precis vad jag gör. Där kommer jag lägga byxorna jag valt som är mig. Jag har ett par kostymbyxor som är svarta. Och här har jag ett par blåa jeans som ni kan se. Sedan dessa byxor som jag har på mig nu, det är ett par svarta jeans. De kommer jag också ha med mig, men de tänker jag att jag har på mig när jag åker dit. Så slipper jag att packa ner tre par byxor. Det blir alldeles för mycket. Det tar så otroligt mycket plats med byxor, så därför just så brukar jag ta med mig så himla mycket byxor. Sådär, nu har jag snart fått ner alla mina kläder. Det sista kläderna jag ska packa ner är två stycken festtoppar. Jag ska gå ut på fredag. Så här har vi en. Jag vet inte om ni hur bra ni ser den, men det är en svart t-shirt, kort t-shirt med ett litet knut här framme. Här har jag även en väldigt vågad festtopp. Jag vet inte om jag kommer ha den. Det är därför jag tar med den här svarta t-shirten, i och med att den är väldigt vågad. Jag har aldrig använt den innan. Så det hade varit väldigt fint att ha denna, men jag vet som sagt inte om jag kommer våga ha den, så därför tar jag en svart t-shirt, säkerhets skull. Nästa jag ska packa ner är mina springskor. Jag kan ju inte ut och träna och inte ha några träningsskor, så mina springskor går ner i väskan. Jag packar även ner mitt stativ till min kamera. Här har jag necessären utan de produkterna som jag behöver visa i säkerhetskontrollen, så den lägger jag ner här. Jag lägger även ner vätskeersättning i väskan här. Och mina två borstar, jag använder alltid två borstar. En har jag när jag har mitt hår blött och sen en när mitt hår är torrt. Nu tror jag faktiskt inte att jag får ner något mer i denna väskan, så vi stänger bara denna helt enkelt. Sådär, nu blev jag av med den. Då fortsätter jag packningen i denna lilla väskan. Det jag alltid börjar med att lägga ner är min dator. Jag har denna i detta skyddet för att den inte ska bli skadad. Jag är jätterädd om min dator och vill inte att den ska få några skador, så därför brukar jag alltid, när jag tar med mig den, har den i mitt skydd. Sedan ska jag även ta med denna svarta handväskan. Denna har jag alltid med mig när jag är ute. Jag gillar inte att ha min vanliga handväska när jag är ute, för att det spills öl, det spills dricka. Om i så fall någon skulle ta den, så jag är inte rädd om denna väskan. Så just nu, för att säkra lite grejer, så lägger jag lite grejer i denna. Så jag lägger min vloggkamera i denna väskan. Den ska ju självklart med. Jag lägger även i mina AirPods i den. Den som jag använder för att få över mina filer från minneskortet till datorn. Jag kommer ju självklart att redigera i Stockholm. Det går inte nu under decemberperioden och inte redigera på några månader. Sen har jag även mitt extra batteri till den kameran här. Så där, det är vad jag lägger i denna väskan. Den är rätt tung nu. Kameran väger ändå lite. Men det lägger jag bara rakt i denna väskan. Sedan lägger jag självklart ner min datorsladd. Det är ju väldigt viktigt, så att min dator inte laddar ur och jag inte kan ladda den. Sen har jag även näsdukar här. Det är kallt ute. Jag blir jättesnurig. Jag behöver alltid ha näsdukar. Superroligt. Sedan lägger vi även ner min påse med alla produkter. Det får man inte glömma. Här har jag även mina två laddarsladdar. Den ena är till min klocka som jag har på mig här. Och den andra som jag har här är till min telefon. Självklart måste jag ha en laddare till min telefon. Här har jag två stycken glasögonfodral. I denna har jag mina solglasögon och här har jag mina glasögon. Sedan har jag i denna lilla fina färgade påsen ett till par smycken. Jag har på mig smycken nu som jag kommer på mig imorgon när jag åker. Men jag gillar att ha med mig ett extra set också för att kunna på sig något annat. Sedan har jag en mössa här. Jag har ingen mössa i Stockholm.
Och det är ju väldigt kallt så det behövs en mössa, så den måste ju med. Sedan behöver jag också ha ett par handskar, som sagt kallt ute behövs så att man inte fryser händerna. Och sist men inte minst så har vi min vanliga handväska här. Det är en handväska från Mulberry, det är den jag använder dagligen. Denna ska också självklart med. I denna har jag bara, som sagt, näsdukar. Jag har två stycken paket till och med. Här har vi två stycken näsdukpaket. Ett kvitto, det ska jag inte ha med mig. Ett tuggummi-paket som jag behöver byta för det är snart slut. Och ett läppsyl. Det är väldigt nödvändigt med läppsyl också. Så dessa grejer tar jag också med, ännu fler paket med näsdukar som sagt. Så behövs det nu under denna årstiden. Den lägger jag också ner i väskan här så slipper jag gå runt med den på axeln också. Det är väldigt skönt när man ska springa till tunnelbanan och sånt. Och där har vi även denna väska packad. Otroligt tung, men jag löser det. Här har jag lite kläder kvar. Jag har en BH här, den behöver ni inte se. Och sen har jag en tjocktröja, kallas det det. Denna tänker jag att jag ska på mig när jag reser. Så jag har dessa byxor, jag kommer ha någon t-shirt, jag vet inte om jag använder denna eller någon annan. Och sen denna tröjan, så har jag min reseoutfit klar också. Nu är det jag från redigeringen igen. Jag glömde att avsluta denna videon. Jag kom på det under dagen, men sen så jobbar jag och efter jobbet var jag så himla trött så jag orkade inte avsluta videon. Så jag avslutar den nu när jag har kommit till Stockholm. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna packa med mig. Det är den första jag gör och jag tyckte att det var jätteroligt att spela in. Så jag hoppas också att ni tyckte att det var roligt att kolla på denna videon. Om du gillade videon får du inte glömma att klicka på tummen upp. Prenumerera och klicka på klockan så att du får en notis nästa gång jag släpper en ny video. Och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.